Jag förstår inte vad du pratar om faktiskt. Är det, var det assisterande? Ah, kan det vara det? Sorry. Nu vet assistant coach. Now I know. Yeah, yeah. And okay. Yeah. Now it's going to be a long answer. Ja. Det var roligt. Vi var, jag tunnlade det. Ja, och direkt efter matchen så gick vi fram och kramade om varandra som de godaste vänner. Så det finns inget konstigt i det. Men han kanske ska ha bättre skor på sig, det är möjligt.